kärleken för mig är komplicerad. För ordet kärlek är invecklat på något sätt. Det är liksom inte så, det borde vara lika okomplicerat som ordet långkalsonger. För det hör man. Ett par kalsonger som är långa. Här kommer Stefan, det är allt du behöver säga. Och så låter det hemskt, kärlek. Så det är kallt och hårt. Inte som ordet bomull, banan eller gonorré. Vad gör du? Prata normalt. Nej, kärleken borde låta bättre tycker jag. Prosit. Jag har en väldigt konstig röst. Och gud vad snurrig jag blev.